Tjenare, abo, nu kör vi ett klipp igen på YouTube. Nu är vi inte ute och kör, men det är vi imorgon. Så om ni vill hellre kolla på en körvideo, gå inte in hit. Men skitsamma, nu har ni gått in på den här videon och ni, som ni ser på skärmen, så har jag gått in på Movie Star Planet. Det var någon som ville det på Snapchat igår, så då gör vi det. Jag vet inte direkt vad jag heter, men vi testar. Annars får jag vilja göra en nytt. Nej, jag kommer inte ihåg mitt röst nu. Kommer jag in? Tänk om det här är... What the fuck? Du ser det här, kolla. Jag har varit VIP på den här filmen. Kolla, jag är king. Ska kolla VIP-hjulet. Nej, jag är inte VIP. Jag är inte... Eller så kommer jag. Nej, fan. Onödigt alltså. Kör vi spänn på lätt värt alltså. Så då shoppar vi... Vad ska vi göra? Köp nu. Här har vi ett paket. Abo. Det här är VIP-skit. Lite paket innan, behöver pengar liksom. Oj. Hitta vänner från din skola. Det finns inte. Jo, här. Nej. Länd. Lå. Vad ska vi skriva då? Vi... Här. Ja, vi säger att vi går här. Sen, vilken klass går jag i då? Jag går in igen nu. Kom inte bara käft som... fucking bryr sig. Jag tror inte jag kommer vara den enda här. Så. Du har bara ändrat inställningarna en gång. Ja, det här är detaljer. Vilken skola? Om jag... Ja, skitsam. Fan, det är inte real det här ändå. Här har vi en. En... Lin. Gima. Vem är det där? 05. Jävlar. Men vad ska vi göra idag? Vi tänkte väl gribba lite YouTube. Kanske gå in på min YouTube-kanal. Få lite extra views liksom. Man behöver ju extra views till sina fina grejer. Och sen kanske köra något spel eller varför droppar du din keps? Du har... Nu har vi släppt andra drippförmål. Alltså what the fuck. Slut apparat. Vi kör den här. Sjuk. Ja, men det är nice. Ja, men ska tvätta sig också. Hallå! Salam. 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 I play in my views video. Yeah, I have a bit boring and going to Movie Star Planet, Abu. Nu drar vi. Nu kommer få... Fucking hell, dra. Då får trycka på VIP-knappen. Jag ska inte bli VIP. Vi drar. Vi kan dra till husdjursparken, för jag har ju faktiskt husdjur. Här har vi mina sjuka husdjur. Vi måste hem och kolla mitt hus. Jag har inte en vän där, fan. Gör du? Nej, jag drar! Okej, jag blev dissad igen. Min syster är död i det läget. Om min syster är död i det läget. Ett par saker som den där. Vi måste checka liksom. Tänk på sin den här personen. Det laggar ju sön. Har man inget ljud? Vad letar du efter? Hon är ju fan inte död. Mammas kreditkort. Nice. Varför? Nej, men nu ser man ju inte. Typ råkade rånade. Wow! Säg inget. Abo. Vadå post? Åh nej, jag skulle träffa Emmy i parken. Synt för dig. Här är hon.
Hemi. Vad har du varit? Lång historia. Kej. Vad fan är det för jävla språk? Ska vi gå? Ja. Jag vet inte. Abo. Nu ska jag leta i hela Sverige efter kortet. Nice. Det är ganska långt. Börja. Här kommer en kille. Tja. Kan jag hjälpa dig med något? Nej, alltså, jag tror att jag har ditt kreditkort eller sett det. Har du? Kan du visa mig? Ja, kom med här. Alltså, hur lång är det? Min fan? Mwahahaha, han är ju ondsk. Han är ju ont. Hjälp. What the fuck? Han blev fasttagen. Det hjälper inte att skrika. Men vad tänkte du göra med mig då? Jag har inget att göra, men... Det har du inte du att göra med. Mamma Cornelia har varit borta en vecka nu, jävlar. Jag vet vilken mamma, jävlar. Stolt över sina syskon liksom. Men vi måste fixa. Men vi måste fixa hjälp. Vi har försökt och gått. Så tror inte att det är så mycket be av. Vad fan... Ja, nu drog de igen. Vänta, fick jag... Nej. Jo, jag fick seriöst. För att jag kollade på den här. Alltså, gimma video. Alltså. Sen tar vi Full Star på den här. Den bästa filmen jag sett i hela mitt liv. Okej, så. Vi säger hej då till den här videon och gör en ny video. Nice. What the fuck händer nu? Det är någon som har varit inne på mitt account. För jag vet att jag har haft den här trappan. Den här sängen. Soffan, kanske några blommor. Men alltså de här grejerna, de har jag inte gjort. Om man går ut till trädgården. Den här har jag faktiskt ställt där själv. Vi ska bara... Jag är ju jättebra på att hålla mina djur i liv och sånt, vet du. Så jag har ju alltid koll på allting. Och jag har ju inte hackat med levlar här. Ni ser ju heller, den är inte i level 1. Den är i level 1900. Ja. Jag är king. Nu går vi till partyrummet. Bara, yeah, boo. Jag har ju sämsta outfiten också. Men det är nice. Mitt rum suger. 42 som har gillat. Jag är kända, bo. Ska vi kolla sista grejen här då? YouTube. Joakim Lundell och Jana. Jocka och Jana. Så här får man views. Det är inte en chef som har kollat. Vi kollar på den här kändaste videon liksom. Då är det lite för något. Love it. Jäklar, det var bra grafik på den också. Så ni som vill ge mig lite extra kärlek, gå in på Movistar Planet. Adda Max DSV 123. Och sen gå in på YouTube och kolla Max & Elmers videos och gilla dem. För då blir jag glad alltså. Då blir jag jäkligt glad. Men jag tycker det här är allt för den här gången. På någon spelvideo. Jag har aldrig gjort det innan. Men vi säger hej då så. Här ser jag nästa skit. Abo. Gemma. MSP. I can't stop the love we made.